Välkommen till dagens tanke som sänds från Ekumeniakyrkorna i Örebro. Jag heter Monica Sturzenbecker och är pastor i Betaniakyrkan. Igår så vandrade jag ett par timmar i Kilsbergen. Det var en fantastisk dag med sol och skog och tystnad. Och så fick jag också dela vandringen tillsammans med en god vän. Man brukar likna livet med en vandring. En livsvandring som går upp över höjder och ner i dalar. Ibland så lyser solen på oss och ibland så öser regnet ner. Ibland vandrar vi i medvind, men ibland får vi kämpa framåt i motvind. För många av oss är livet just nu en vandring i motvind. Det är mörker, höstmörker. Det är färger som börjar falna, de blir gråa och bruna. Och sen så har vi corona och ensamhet. Häromdagen så läste jag ännu en gång ett klokt ord från Wilfrid Stinnesen, en av mina favoritförfattare. Han citerade någon som påstod att människans liv är sein zum Tod. Ett varande på väg mot döden. Men Stinnesen, han protesterade mot det här påståendet och menade att vi människor inte vandrar mot döden, utan livet är en väg mot livet. Och han kallade därför vårt liv för sein zum Leben. Jag har gått och tänkt på det där i några dagar nu. För mig så finns det något tryggt och förhoppningsfullt i tanken om att det liv vi lever här, det går inte mot ett mörkt och ovisst slut. Vårt liv är ett varande på väg mot det eviga livet. Vi är på väg framåt mot något ljust och hoppfullt. Efter höst och vinter och mörker så kommer våren. Då börjar naturen försiktigt vakna till liv igen. Gräset blir grönt, träd och buskar öppnar sina knoppar och ur den mörka jorden kommer färgglada blommor upp. Växter, djur och vi människor får ett nytt liv. Vi är pilgrimsvandrare på väg mot en ljus framtid, sein zum Leben. Men under vår vandring så får vi ta vara på det liv som är här och nu. Och det är svårare när corona sätter gränser, men vi får försöka se ljusglimtarna i mörkret. För mig så hjälper det lite grann att få vara en stund ute i solen. Och jag mår också bra av att dela mina tankar med någon annan. Det kan vara genom ett telefonsamtal eller att gå en promenad tillsammans. När kvällsmörkret kommer så tänder jag levande ljus. Och sen längtar jag och ser fram emot advent som snart är här. När fönstren fylls av ljusstakar och stjärnor och ljusslingor. Vi är pilgrimer på väg. Vi är på väg mot livet. Och som avslutning så vill jag läsa Saltare 23. Herren är min herde. Ingenting ska fattas mig. Han för mig i vall på gröna ängar. Han låter mig vila vid lugna vatten. Han ger mig ny kraft och leder mig på rätta vägar, sitt namn till ära. Inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont, ty du är med mig. Din käpp och din stav gör mig trygg. Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn.
Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv. Och Herrens hus ska vara mitt hem så länge jag lever. Amen.